Hej allihopa! Välkomna till Swedish Tales. Idag kommer du att lära dig svenska genom en enkel och inspirerande berättelse som också kan få dig att tänka på ditt liv. Försök att lyssna noggrant och upprepa meningarna efter mig. Innan vi börjar, här är 3 användbara svenska ord från dagens berättelse. Liv betyder life, tid betyder time, framgång betyder success. Försök att lyssna efter dessa ord i berättelsen. Nu börjar vi. Låt mig fråga dig något viktigt. Är du verkligen nöjd med ditt liv just nu? Om imorgon var din sista dag, skulle du känna dig stolt över vad du har gjort hittills? Om ditt svar är nej, kanske detta är ögonblicket då du behöver vakna och göra en förändring. Livet blir sällan bättre av en slump. Det förändras vanligtvis inte på grund av tur. Livet du vill ha börjar den dag du bestämmer dig för att ta ansvar för det. Många människor spenderar år med att hitta ursäkter. De säger, jag är för ung, jag är för gammal, jag har inte tillräckligt med pengar eller jag har inte tillräckligt med tid. Men ursäkter döljer ofta sanningen. De hindrar oss från att agera och gå framåt. Vet du varför många människor inte når sina drömmar? Det är inte alltid för att de saknar talang eller intelligens. Ofta är det för att de aldrig börjar. De spenderar sin tid med att klaga på sina problem istället för att arbeta med lösningar. Tänk en stund på framgångsrika människor. Många av dem började med väldigt lite. Oprah Winfrey växte upp i fattigdom och mötte många svårigheter i sitt tidiga liv. Vissa människor sa till henne att hon aldrig skulle lyckas. Men hon vägrade tro på de orden. Hon höll fokus, arbetade hårt och blev till slut en av världens mest inflytelserika mediepersonligheter. Hennes historia påminner oss om att vår bakgrund inte bestämmer vår framtid. Föreställ dig nu din egen framtid en stund. Tänk dig att du vaknar i ett bekvämt hem som du har arbetat hårt för att få. Du går ut och ser bilen du alltid har drömt om att äga. Dina föräldrar ler eftersom de inte längre behöver oroa sig för ekonomiska problem. Och du har hjälpt dem att få ett bättre liv, precis som de arbetade hårt för att ge dig möjligheter. När du öppnar ögonen igen kanske du tänker att det livet låter omöjligt. Men det är inte omöjligt. Det kräver bara engagemang och beslutsamhet. Dina dagliga vanor formar din framtid. Det du gör varje dag bygger långsamt det liv du kommer att leva i morgon. Om du spenderar större delen av din tid med att scrolla på sociala medier, titta på serier eller spela spel i flera timmar, kommer dina mål att komma längre bort. Tid är den mest värdefulla resursen du har. När ett ögonblick har passerat kan du aldrig få tillbaka det. Framgångsrika människor använder ofta sin tid på ett annat sätt. De läser, lär sig nya färdigheter, förbättrar sig själva och arbetar med sina drömmar även när det känns svårt. Medan andra blir distraherade fortsätter de att vara fokuserade. Ta en stund och tänk på dina föräldrar. Din mamma bar dig i flera månader och gjorde många uppoffringar för att du skulle födas tryggt. Din pappa arbetade långa timmar för att stödja familjen och ge dig möjligheter. De hoppades att du skulle få en ljus framtid. En dag kanske du vill ge något tillbaka till dem.
Föreställ dig lyckan i din mammas ansikte när du hjälper henne att leva bekvämt. Föreställ dig stoltheten i din pappas ögon när han ser dig lyckas. Framgång handlar inte bara om pengar, det handlar också om att ge människorna du älskar trygghet, fred och glädje. Men framgång kräver ansträngning och uppoffring. Ibland betyder det att vakna tidigt när du egentligen vill sova. Ibland betyder det att arbeta med dina mål medan andra slappnar av eller firar. Det betyder att välja disciplin istället för distraktioner. Det finns en känd historia om en ung man som ville bli framgångsrik. Han frågade en mentor hur han kunde uppnå sina drömmar. Mentorn tog honom till havet och gick ut i vattnet med honom. Plötsligt tryckte mentorn ner den unge mannens huvud under vattnet. Den unge mannen kämpade tills han till slut kom upp för att andas. Då sa mentorn: när du vill ha framgång lika mycket som du ville ha den där andetaget, då kommer du att lyckas. Budskapet var enkelt. En stark vilja skapar beslutsamhet. En annan viktig del av framgång är människorna omkring dig. Titta noga på dina vänner och din miljö. Uppmuntrar de dig att växa eller håller de dig tillbaka? Människor blir ofta lika de spenderar mest tid med. Om du omger dig med positiva och motiverade personer blir det lättare att växa och förbättras. Att tro på sig själv är också mycket viktigt. Världen kan vara full av kritik och tvivel. Vissa människor kan säga att du inte är kapabel eller tillräckligt bra, men deras åsikter bestämmer inte din framtid. Din tro på dig själv betyder mycket mer. Misslyckanden kommer också att dyka upp på vägen. Det händer alla som försöker uppnå något viktigt. Till exempel blev Michael Jordan, en av de bästa basketspelarna genom tiderna, en gång borttagen från sitt basketlag i gymnasiet. Istället för att ge upp tränade han hårdare och blev till slut en legend. Misslyckanden kan lära oss viktiga saker om vi väljer att lära oss av dem. Mitt i ett hektiskt liv är det också viktigt att ta lite tid för sig själv. Världen är full av ljud, sociala medier, ansvar och ständig press. Ta några minuter varje dag för att sitta i tystnad. Andas lugnt, tänk på dina mål och återknyt till dig själv. Denna lugna stund hjälper ditt sinne att återhämta sig och bli starkare. Under dessa stunder, tala positivt till dig själv. Påminn dig om att du är kapabel, att du blir bättre och att dina mål är viktiga. Ditt sinne tror ofta på de ord som du upprepar mest. Tänk på ditt sinne som en trädgård. Vad du än planterar där kommer att växa. Om du fyller det med rädsla och tvivel kommer dessa känslor att bli starkare. Men om du planterar självförtroende, beslutsamhet och hopp kan de skapa en bättre framtid. Visualisering kan också hjälpa. Föreställ dig livet du vill ha i tydliga detaljer. Se framför dig ditt framtida jobb, dina framgångar, huset du vill bygga och upplevelserna du vill njuta av. Många stora prestationer börjar som enkla idéer i någons sinne. Men fantasi ensam räcker inte. Drömmar måste följas av handling. Små steg som tas varje dag skapar långsiktig framgång. När negativa tankar dyker upp, påminn dig själv om att du har kontroll över ditt sinne. Istället för att tänka “jag kan inte göra det här”, ersätt tanken med “jag kommer fortsätta lära mig tills jag lyckas”. Med tiden blir ditt tankesätt starkare. Kom ihåg något viktigt just nu. Du har potential.
Du har förmågan att lära dig, växa och uppnå mer än du kanske tror idag. Den största barriären är ofta tvivlet vi bär inom oss själva. Stora drömmar kan ibland kännas överväldigande. Därför är det kraftfullt att börja smått. Om du vill bli mer hälsosam, börja med ett kort träningspass varje dag. Om du vill lära dig svenska, börja med att lära dig några nya ord varje dag. Om du vill spara pengar, börja med en liten summa varje vecka. Dessa små handlingar kan verka enkla, men med tiden bygger de framsteg. Steg för steg blir utvecklingen synlig. En lång resa börjar alltid med ett första steg framåt. Till sist blir din egen källa till motivation. Vänta inte på att andra ska driva dig framåt. Ställ dig framför en spegel om du måste och påminn dig själv om att du blir bättre. Fira dina framsteg oavsett hur små de verkar. Varje dag du fortsätter arbeta mot dina mål bygger du den framtid du en gång föreställde dig. Varje dag påminn dig själv, jag kan göra det här. Du behöver ingen annans tillåtelse för att jaga dina drömmar. Var din egen största supporter. Uppmuntra dig själv, även när ingen annan gör det. Sök efter människor som inspirerar dig. Lyssna på motiverande tal, läs inspirerande böcker och följ personer som redan har uppnått det du drömmer om. Ju mer positivitet du omger dig med, desto mer kommer ditt tankesätt att växa. Tänk på Thomas Edison. Han försökte många gånger innan han lyckades uppfinna den elektriska glödlampan. Många säger att han misslyckades över 1000 gånger, men han såg inte dessa försök som misslyckanden. Han förklarade en gång att varje försök bara var ett steg närmare framgång. Varje försök lärde honom något nytt. I slutet av varje dag ställ dig själv en enkel fråga. Vad gjorde jag idag för att komma närmare mina mål? Ställ sedan en annan fråga. Vad kan jag göra bättre imorgon? Efter det, agera. Förbättring kommer genom att göra arbetet om och om igen. Konsekvens är en av de starkaste nycklarna till framgång. När du jagar dina drömmar, glöm inte att uppskatta det du redan har. Tacksamhet kan helt förändra ditt tankesätt. Den påminner dig om hur långt du redan har kommit och ger dig styrkan att fortsätta. Varje morgon kan du skriva ner 3 saker du är tacksam för. Det kan vara din familj, din hälsa, en god vän eller helt enkelt att du lever och har en ny dag att följa dina drömmar. Nu ska vi prata om någonting viktigt. Om du har lyssnat så här långt betyder det att du verkligen bryr dig om att förbättra ditt liv. Så var uppmärksam på nästa budskap. Sluta acceptera ett vanligt eller mediokert liv. Varför nöjer sig så många människor med en genomsnittlig insats och genomsnittliga resultat? Fråga dig själv ärligt. Är du här bara för att existera? Eller är du här för att skapa något meningsfullt och extraordinärt? Varje dag ger dig ett val. Du kan nöja dig med mindre, eller så kan du utmana dig själv att göra mer. Sikta inte bara på att överleva, sikta på att växa och bli bättre. Istället för att säga det här räcker, börja säga det här är bara början. Det finns inget fel i att drömma stort. Kanske vill du ha ett vackert hem, starka relationer, ekonomisk frihet eller ett liv fullt av äventyr. Gå efter dessa drömmar med självförtroende. Vissa människor kanske skrattar åt dina mål, men kom ihåg något viktigt.
Många av dem kommer att beundra dig senare när du lyckas, men stora drömmar kräver uppoffringar. Tänk på hur mycket tid människor slösar varje dag på skvaller eller på att spendera timmar med människor som inte hjälper dem att växa. Om något inte tillför värde till ditt liv, minska det eller ta bort det. Byt ut dessa vanor mot aktiviteter som hjälper dig att bli bättre. Läs böcker som lär dig nya idéer. Öva på färdigheter som gör dig starkare. Använd din tid till att lära dig, växa och utvecklas som person. Ditt liv formas av de beslut du tar varje dag. Från det ögonblick du vaknar börjar du välja vem du håller på att bli. Varje beslut för dig antingen närmare dina drömmar eller längre bort från dem. Så gör ett löfte till dig själv idag. Välj utveckling istället för bekvämlighet. Välj disciplin istället för lathet. Välj mod istället för rädsla. Ibland kan du känna att du redan gör ditt bästa, men ofta finns det fortfarande mer potential inom dig. När du känner för att ge upp, försök lite till. När ditt sinne säger "jag kan inte", svara med "jag ska försöka igen". Verklig utveckling sker utanför din bekvämlighetszon. Om något inte utmanar dig, hjälper det dig troligen inte att växa. Prova nya saker. Ta risker. Var villig att misslyckas medan du lär dig något nytt. Även misslyckanden kan föra dig framåt eftersom varje försök lär dig något värdefullt. Var också uppmärksam på människorna omkring dig. Om du är den mest motiverade eller ambitiösa personen i din grupp kan du behöva en ny miljö. Tillbringa tid med människor som utmanar dig, inspirerar dig och uppmuntrar dig att bli bättre. En annan sanning som många glömmer är att tiden är begränsad. Ingen av oss har oändligt med dagar. Varje sekund som går är borta för alltid. Föreställ dig att du ser tillbaka på ditt liv många år senare. Skulle du ångra de chanser du aldrig tog? Skulle du önska att du hade försökt hårdare? Det är därför det är viktigt att respektera din tid. Sluta vänta på det perfekta ögonblicket, för det perfekta ögonblicket dyker sällan upp. Den bästa tiden att börja är idag. När du ser framgångsrika människor kanske du tror att de hade tur. Men de flesta av dem arbetade helt enkelt hårt, var konsekventa och vägrade ge upp. Istället för att fråga varför de, börja fråga varför inte jag? Varför kan inte du bygga ett framgångsrikt företag? Varför kan inte du skapa ett liv du är stolt över? Varför kan inte du inspirera andra genom dina prestationer? Det finns ingen anledning till att du inte kan. Det enda som behöver förändras är din tro på dig själv. En annan viktig sanning är detta. Ditt förflutna definierar inte din framtid. Det spelar ingen roll var du började, hur mycket pengar du hade eller vilka misstag du gjorde tidigare. Din potential är fortfarande obegränsad. Varje ny dag är en möjlighet att förbättra dig och börja om igen. Du behöver inte vara samma person som du var igår. Du kan bli klokare, starkare och mer fokuserad. Istället för att skylla dina problem på andra, ta ansvar för din riktning i livet. Din chef, din familj eller dina omständigheter styr inte din framtid. Det gör du. Ta ansvar för var du är idag och vart du vill gå. Sluta klaga och börja agera. Låt dina resultat tala för dig.
Medan andra spenderar tid på att prata om sina planer, använd din tid till att arbeta på dina egna. Håll fokus, fortsätt förbättra dig och låt dina framsteg visa vad du är kapabel till. Kom ihåg något kraftfullt. Ett lejon vänder sig inte om bara för att små djur skäller. På samma sätt ska du inte sluta gå framåt på grund av kritik eller negativitet. Fira varje liten seger längs vägen. Vaknade du tidigare än vanligt? Fira det. Slutförde du en viktig uppgift idag? Fira det också. Stor framgång byggs upp av många små segrar. Varje steg framåt är framsteg och framsteg förtjänar att uppmärksammas. Innan du avslutar att lyssna på detta budskap, ta en stund och gör det personligt. Skriv ner en sak du ska börja göra annorlunda från och med idag. Kanske är det att vakna tidigare, lära dig en ny färdighet, träna regelbundet eller arbeta mer seriöst mot en dröm. Du har bara ett liv och en chans att leva det fullt ut. Slösa inte bort det genom att leva litet. Dröm stort. Arbeta med beslutsamhet. Vägra nöja dig med något mindre än den bästa versionen av dig själv. Världen väntar på människor som är redo att resa sig, lysa och inspirera andra genom sina berättelser. Framtiden du vill ha finns redan som en möjlighet. Men den blir verklig först när du tar det första steget. Så sluta komma med ursäkter. Sluta vänta på det perfekta ögonblicket. Börja idag. Arbeta hårt. Håll fokus. Fortsätt framåt oavsett vilka utmaningar som dyker upp. Resan kan ibland vara svår, men belöningen kommer att vara värd det. Tro på dig själv. Jag tror att du har kraften att uppnå fantastiska saker. Gå nu framåt och få det att hända. Du är starkare än du tror och din resa har bara börjat. Bra jobbat med att lyssna på den här berättelsen. Nu ska vi öva lite. Vilken är en liten handling du kommer att göra idag? Kan du skriva en enkel mening med ordet liv, tid eller framgång? Försök att svara i kommentarerna med enkel svenska. Kom ihåg, små steg varje dag kan skapa stora förändringar. Om du tyckte om den här lektionen, glöm inte att gilla och prenumerera för fler svenska berättelser. Vi ses i nästa video. Hej då!